Bak ne. Tamam Tamam abi. diyorum. Halledelim. Oh. Schrödinger. Ya ya stop ben. Oh my god. Sorgul. Ser jag skulle aldrig stöna Jannes namn så där. Oh my god. Oh my lucky life. Oh holy shit. Jag kan bara, jag kan bara. Men det är ju bra musik, det är så chill musik, vet du. Det behöver inte vara så hype, så nice, det är bra text, du vet, du, bara, det är så här, bara bra gitarr, så ding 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 ding. Hallå? Ja, det är bra, tack! Sagt sist en jävla åsna. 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 Och sen lägger en freeze. Så. Oh, då! You're in my kingdom now! Oh! Oh! Oh shit! Låt mig gå först, Janne går inte. Nice, Kevin. Oh, jag tror du har det här. Oh, du är så clean. Håller mig clean! Åh, jag fick den, yeah! Oh, du vet, jag flashar här för jag skulle hooka här. Jag råkar slå minimappen. Hon är inte. Jag har en ignite för det här, men... Du kanske har den. Bra. Jag har hook med minus framför. Kolla! Alltså... Det är samma start som du fick. Nej, det är det inte alls! Exakt samma start du fick som med mig. Käft. Bullshit. Bra, du tog det. Akta Lilja bakom dig. Du, Lilja. Fuck, missa! Bra, shit. Ah, fuck, där kör. Den här. Där har den. Bra. Ja, nöjd dig. Jag kan testa, jag vill se hur mycket hur bra jag är på jungeln. Jag tycker det är skitkul. Jag gillar smite, jag är bra med smite, jag har bra det. Oh no no no. Let the skills speak for themselves. Jag var med ett jäkning på innebandy. Jäkning? What? What? Fuck that! Reactions. Thank you! Jag vann jäkning. Jag vann jäkning. Good point. Antal, get the mobile, easy man. Ja, men jag... Det är en sån konstig referens. Det är exakt samma. Ja, jag vann inte jag kring. Alltså, Torgul, du träffar varje hook. Torgul! Det kan vara jag. Han med Katrin där. Han kan toppa från bilen. Bort. Får vi se. Kanske dör. Ja, jag fick det. Åh, shit. Va? Åh, okej. Skriv på honom. Vadå, vad händer? Han är inte lite... Vad jag? Jag är fel. Jag ser det. Team, brother. Någon skrev djungelgap. Åh, nice. Om du kan ta Yasuo. Ring ner dig, Phantom. Du är jättetankig. Ja, jag vet, men jag väntar ju på... Jag bait... Killa mannen. Slå inte. Oj. Anton, du är galen. I chill for my friends to come, yes? Yes. Easy. Han PM'ar. Jag tar mig! Fan! Jag starkar inte sett honom. Fuck! Åh, han dog! Skickade mig sampling! Har du sett någon snyggare då? Anton hoppade så stark med Maokai mid. Rear? Nej, det var Anton Ahlström. Ja, det kan ha varit. Nej, han sa bara, men vadå? Vadå, är det prov? Men vadå? Vad är det prov? Ingen har sagt något. Ja, just det, så han åker på en prov. Han kommer bara... Ja, men...
Han är okay. Ja, han får hända sin kul. Be connected. What? The one video, the what? Snälla. Alltså, vad? Hade du inte koll på henne alltså? Back som fan. Tänk, alltså. Tänk på bilkön. Åh. Oh. Bra. Vilken ord. Vänta, va? Träffade den där, du var här borta. Oj, det där måste ha varit, alltså, max nice. Range. Ja, han är första. Ja, precis. Vart var han? Ja, det lekt. Ja, det stod i tjänsten. Oj, jag gjorde det. Vadå? Oh shit, vad gör du? Det är det här med, det här med frånvarande. Jag vet inte ens själv var han dör där. Blitt släsa! Det är det jag menar, Emilio Vagman. Emilio Vagman. Det var exakt det han gjorde. Nej, det var inte mitt fucking fan. Oh, det kan inte, det är dags. Jag har sett det här helt sent. Akta. Jag har sett det här. Åh, jag har sett det här. Rappa in. Rapp upp. Oh, det här blir jättemycket. Timo Pok. Timo Sjuk. Okej. Leon Engelen. Jag kommer gå backline. Kan vi köra ner backline? När jag har ultat, okej? När jag ultat. Kör ner. Åh, oh, jävlar! Den där ultat var skönt! Visst. Snygg. Jag är död. Oj, den där ultat, Kevin. Vilka trippel, Kevin! Vilken är min ult? Spacea, akta. Hans kul ska landa. Holy shit, jag är så närmast i seat. Jag ska förlora games. Nej, jag kan inte dö. Jag är bakom dig, Kevin. Kan vi döda då? Jag jagar Lisandra. Ingen stänger, på din damage. Jag springer runt, jag är här. Bra. Oh, kom, vi döda dem, vi kan döda dem. Ja. Leona kommer hoppa in, ta Leona först. Hon är grått. Dodge. Bra. Nästa. Ult om 5, ult om 3. 2. 1. Stunna hans farsa. Fuck. Det är som gissar mig. What the fuck, Ilian? Nej. Åh, oh, bad, inte redan. Kom. Jag är inne, jag går in. Gå in, Elias. Nej. Vilken game. Vi vann. Vad fan var vi där? Nu har jag full AP nu. Jag tror vi kom också. Det här blir bra. Jag kommer också. Nej, det här är inte bra. Den här Oriana går ju världen som omväg. Nej, det är jag. Jaha. Vadå omväg? Jag gick ju hit för de var där. Du skulle gått den här vägen? Nej, för de var här. Men de sprang ju som omväg. Vad säger du, Torgel? Helt ärligt, Torgel. Ulta away. Ska jag? Gör det. Oh, jag fick han. Ja, lite ner. Får det eller jag är på väg? What? Jag kan få mig. Nej, vänta. Jag har väl en. Vad du vill ha. Hey, jag siktar på waven. Sikt han. Jag ska ta lanten. Ja. Jag tror inte vi kan. Vad fan ska jag lanten till? Jag är bakom dig. Vad gör Gina? Han är offcore. Vi kan. Det var så. Jag gör inte då. Kan vi inte låta? Vad gör du? Vad är det för flash? Akta. Vad får du för flash? Jenny. Hur fick du det där? Han fick din damp när du ultade han. Jag såg det. Såg ni min suicide? Han fick damp. Han var där i packan. Helt ärligt, jag såg inte så vart han var. Jag bultade wave. Men så här riktiga placer. Vad gör han? Han har damp. Ultan mig. Ultan? Det var för du. Det var han. Nej, Brega gick bort. Kolla Black Hook. Åh! Oh, Black Hook. Oh shit! Det där Black Hook. Alltså. Jävlar! Kolla här också. Åh, jävlar.
Det visar som käka skadet. Det är rätt enkelt att möta Draven med Thresh. Det var då? Janne, vad är det? Vad är det? Helt nog då. Vad det? Nej, kom och hjälp mig, Janne. Här, vi tar den här. McDyphon. McDyphon. Hör du det, Kevin? Enda Kevin, enda Elias. Enda, slå bara Nexus. Enda Elias. Då då? Vi kommer inte vinna fight. Bra. Holy shit. De hade vunnit gamet. Åh, oh, jävlar vad de börjar bli starka där. Det här, förlust. Åh. D-ranked. Orkar, jag orkar inte alltså. Jag pallar inte. Får inte vara en dålig förlorare. Va? Får inte vara en dålig förlorare. Jag är riktigt dålig, jag är en vinnarskalle, jag är riktigt dålig förlorare. Jag minns det på fotboll. Ja, jag hatar att förlora, alltså. Det värsta jag vet. Ja, jag minns. Ser jag direkt nu? Varför har du inte boxningssäck i rummet då? Du har blivit fett duktig på att boxas också. Jag lovar. Eller det måste vara en kombination. Du måste göra mest hörnor, mest mål och vinna matchen. Oh my god, hur mycket bettar du? 80 kronor. Var du 25 lax då? Ja. Va? Det är inte helt omöjligt, det är det som är roliga. Det är helt sjukt bett. Alltså. Vi kan möta dem Manchester City. Manchester City som ändå är favorit. De är bra. Ja, men de är också så duktiga. De vann ju. Men Kevin, det är så här. Ronaldo ska prutta och målvakten ska svimma av det. Ronaldo finns inte. Ronaldo finns inte. Ja, men jag gav ett exempel. Ja, exakt. Målvakten ska svimma och sen så ska typ... Fem straffar. Elon Musk springa in liksom. Jag svär, typ så. Doesn't matter who he is. He is a fucking name rat and hornet. Team headshot machine. Ja, du kan gå och springa av. Nice. Elias, du smurfar, Nice. I swear he smurf global light. Han fattar inte det. Pika med mig då! Vad står du där för? Janne. Jannes helgen. Janne, nya businessman. Anton var det för dig. Gå away. Nej, orken. 10 sekunder. When it registered. No, they know what's... Åh, jävlar! It was at this moment he knew. Vad ska jag göra? Det var... Det går inte. Tiden var njur. Du ska kasta den där grejen. Gick och gick. Alla hade varit snabb. Spanagin. Fix the motherfucking video game. What the f... Vad är det för flash? Alltså jag har den! Vad är det för push alltså? Vad är det för crazy man? Springa flashen. What the fuck? Alltså jag har den. Det roliga är att den kom precis framför ditt ansikt. Det var pixelperfekt. Alltså. Fast det är badstan. Håll mig. Hallå, håll mig. Håll om mig. Jag tror han får skadda oss. Get your head in the game. Jag har något ljud. Nej, ni försöker ta honom. Framför mig. Dödade du mig? Ja. Det är chattar, det är chattar. Vad är det för Rico? Mannen, det är kattet att... Ja, men det var min runda, min diga, jag sa ju det. Ja, just det. Alltså, jag är så dålig. Jag har fått 3 kills sen jag sa till dig, Anton, att du skulle ta kill. Ro på dig själv, Janne. Du är skitduktig. Igår hade jag sjukaste rundorna idag. Såg du mig igår, eller? Jag kan inte sträppa en bainis idag. Det är ganska svårt. Det är kanske är lite en bain. Mikrofainis. Vi har en A-I-D-S. A-I-D-S. Vi har en bainis. Yes, thank you. Do you like my own brain? Is this city I live in? This city of angels? It's a ding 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 ding. Okay, so you know where it start from. It start from me, Janne. T with the word zucchini. Zucchini.